Hallå, måste! Eller? Måste! Måste. Hur måste? Jaha, är det bra? Jag hoppas du inte filmar fortfarande. Jo. Fuck you! Fuck off! Alltså, I'm taking the lead, step aside, bitches! Han har kallat äckliga hora. Han har till och med väckt till en. Jag orkar inte. Om du inte låter nävarna snacka. Han har alltid humör som en norsk djur. Renar ser han rött som en soppljus. Macho killar beter sig som flockdjur. Lite säger pang med ett blockljus. Denna gången är det du som har ljuset. Ingen mer chans, han ska ut ur huset. Gör en Lisa Lefta i loppet på honom så fort du kan. Krossa alla fönster, slå in hans dörr. Varför inte åt den lite då? Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks. För någon som är en loser. Riktigt jävla as, riktigt jävla as, riktigt jävla as, riktigt jävla as. Han har missat din mammas begravning. Han har missat din födelsedag. Så det känns som han pushar sin gräns. Han är inte du högre krav. Hur kan han vara den största som helst? Man kan se det på olika sätt, men han har aldrig fått dig att komma. Du får alltid svika och avsluta själv på toaletten. Jag har här bara. Det kniper och kommer krypande på alla fyra. Med en blick som om han är fria, men ingen skick som om han är Camilla. Han säger att han varit med någon annan, att han gjort att hon strax ska bli mamma. Så gör en Lisa Lefta i loppet på honom så fort du kan. Krossa alla fönster, slå in hans dörr. Låt honom veta att inget är så för. Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks. För någon som är en loser. Riktigt jävla as. Vinkat i kameran! Riktigt jävla as. Är han rätt för dig, rätt för dig, rätt? Ligger där och luktar sex, kör boletter och svält. Lilla mamma, är du rädd? Är du rädd? Är du rädd? Nej, för du är bara rädd. Och vi gör det som är rätt. Krossa alla fönster. Kolla min egen köpare! Låt honom veta att inget är så för. Något give it a fuck. Det finns ingen väg tillbaks för någon som är en loser. Jag vill inte gå upp till blötsar! Börja om igen, aldrig börja om.